När Death Stranding dök upp under 2019 var jag väldigt spänd på vad Hideo Kojima hade kokat ihop. Mannen bakom Metal Gear Solid-serien som inte längre jobbade på Konami stod nu på egna ben. Kojima Productions första spel var minst sagt speciellt. Spela som ett bud som lämnar paket. Hur kan det ens vara kul? Men när jag startade Death Stranding möttes jag direkt av en löjligt snygg upplevelse. Bergen, gräset, mossan, miljöerna, allt var verkligen otroligt vackert att titta på. Men jag förstod inte riktigt budskapet med spelet. Vad försökte egentligen Death Stranding förmedla till mig som spelare hela 6 år sedan? Nej, Death Stranding var inget för mig. Besviken la jag det på hyllan för att glömmas bort bland ettor och nollor på min hårddisk. Death Stranding 2 lovar en förbättring på många plan och gör det enklare för spelaren att sätta sig in i spelet, vilket bådar gott. Men är det verkligen kul att leverera paket? Nästan ett år har passerat i spelets värld sedan händelserna i ettan utspelade sig. Och du axlar fortfarande rollen som Sam Porter. Ett bud vars uppgift återigen är att sätta upp ett kommunikationsnät kallat Chiral Network i Mexiko och Australien. I tidigare del lyckades vi återställa kommunikationen genom UCA, The United Cities of America, och på så sätt förena den mänsklighet som fanns kvar. Sam, som numera vill bli lämnad i fred, lever tillsammans med Lou, som är BB-bebisen han bar runt på i första spelet. Och vad som lett upp till det här, det vill jag inte spoila. Men om man spelat tidigare del, då vet man. Har man dock inte det, så finns det en väldigt bra samlad överblick i spelets meny, så du kommer ikapp med vad som hänt. En väldigt bra funktion för de som inte har spelat ettan. Men det är absolut inte samma sak som att uppleva spelet. Precis som i sin föregångare går det snabbt upp för mig att Kojima Productions vet hur de ska använda och optimera Decima-motorn. Och det än en gång imponerar. Och nu börjar det grafiskt påminna mer om en film än ett spel. Grafiken är nog det mest realistiska jag sett på väldigt länge. Så pass att det är en sån titel som faktiskt kräver att man spelar det i 4K. Och trots det existerar det knappt några laddningstider i spelet alls. Efter en kort introduktion kastas vi in i ett uppdrag och jag märker direkt en av flera förbättringar redan här, nämligen striderna. I Death Stranding 2 är sättet man slåss, skjuter och smyger runt mer likt det i Metal Gear. Och det känns mer förfinat och balanserat än vad tidigare del bjöd på. Striderna var absolut inte dåliga i ettan, men det märks att det funnits ett tydligt fokus på att förbättra. Det är fortfarande spännande att planera huruvida man ska ge sig på fienderna eller om man ska försöka förbli oupptäckt. Oftast belönas du dock för riskerna du vågar ta. När jag spelade det första spelet 2019 kände jag mer att det var en knapptrycksfest blandat med stress och mer en jobbig sak än en häftig upplevelse. I del 2 kan du fortfarande konfrontera situationerna som du själv vill, men denna gång flyter det på bättre och känns både mer naturligt och verkligt. Efter mitt första möte med fiender har spelet introducerat mig till några olika moment och jag får tag i ett fordon varpå spelet verkligen öppnas upp. Trehjulingen, precis som alla fordon i spelet, går på el, så jag får tänka på att bygga och sätta upp laddstolpar. Men dessa måste göras inom Chiral-nätverket, annars går det inte. Och eftersom terrängen varierar i spelet påverkar detta även hur mycket el som går åt. Att köra i vatten exempelvis dränerar batteriet snabbare, men även att åka fortare gör att åkturen blir kortare. Att ta sig runt görs som sagt antingen genom ett fordon eller till fots. Och det finns väldigt mycket att ta in och se. Musiken är väldigt blandad och fyller mer upp atmosfären och används sparsamt än dundrar på vid varje moment som spelaren tar del av. Att se Norman Reedus från The Walking Dead och de andra skådespelarna gestalta sina roller känns väldigt trovärdigt. There is nothing left for you here. Nothing but sadness and regret. Death Stranding 2 är ett spel som ska avnjutas i lugn och ro.
Att stressa igenom det är det absolut sämsta du kan göra. Och anledningen till att jag tar upp det är för att upplevelsen blir så pass mycket bättre om du bara tar det lugnt och ser, upptäcker och utforskar världen spelet bjuder in till. Ibland så stannar jag upp och bara tittar på hur vackert landskapet är och njuter. Okej. Många karaktärer från tidigare del dyker också upp, så räkna med att se ett gäng familjära ansikten. Alla karaktärer du stöter på känns levande och återigen som vi har nämnt så ser det mer ut som en film än ett spel. Vilket själva upplevelsen också gör, fast om du skulle fått helt fria tyglar att skriva manus, repliker och själv styra kameran. En upplevelse som endast Hideo Kojima kan lyckas med, där linjen mellan spel och film suddas ut. I spelbranschen finns det många som utövar konst, men allas konst är olika. Kojima har alltid varit väldigt annorlunda i sina visioner om spel och det märktes extra tydligt med Death Stranding. Och Death Stranding 2 är precis som sin föregångare en väldigt annorlunda och unik upplevelse. So where are we headed? Tack vare Death Stranding 2 återupplivades mitt intresse för att ta tag i det första spelet. Och det ångrar jag inte. Inte ens en sekund. Du fortsätter koppla ihop Chiron Network för att flera ska vara delaktiga och förenade i den ganska öde värld som spelet utspelar sig i. Mina tankar går till 2019 och covid-pandemin då många kände sig både ensamma och framförallt isolerade från sina nära och kära. Att spela del 2 innan del 1 går alldeles utmärkt och jag var väldigt skeptisk om jag ens skulle tycka om Death Stranding 2. Men det gör jag och chansen att du också gör det är rätt stora. Du behöver bara släppa allt och låta dig dras in i Kojimas fantastiska värld.